idag tänkte jag bjuda på ett benpass. Vi har döpt till CardiAs 2.0. Det är en uppdaterad och uppgraderad version av lår- och rumpträning med kondition. Det är 7 övningar som hänger ihop och varje övning tar 7 minuter att köra. Man kan lika gärna köra bara kroppsvikten som har en 5 kilos platta eller en skivstång också. Men det kan man välja själv. Är man nybörjare så räcker det väldigt långt med kroppsvikten.